sväva med hypnos. Teddy, kom här till mig. Jag tror inte alla hann med att se det. Kan du inte göra det en gång till? En gång till, snälla du. Det tror jag något luren drejer i med det här. Så vi inte ta och kolla det. Vad var det jag tänkte? Våra italienska clowner Johnny och Teddy. Från Italien har vi sett Johnny och Teddy.